Igår skrev Jimmy Åkesson så här på Facebook. Det är en orimlig ordning att människor som befinner sig illegalt i Sverige får förtur till vaccinet och går före svenska medborgare. Han var upprörd över att det i Folkhälsomyndighetens rapport framgår att papperslösa ingår i vaccineringsfas 3 av 4. Han tyckte att de borde stå allra sist i kön. Och idag har faktiskt Folkhälsomyndigheten tagit bort ordet papperslösa ur sin rapport. Så nu står det istället bara personer som lever i socialt utsatta situationer, vilket alltså är exakt samma jävla sak. Jimmy är också sur på att asylmigranter är de enda som inte måste visa upp negativt covid-test vid inresa till Sverige. Den här frågan fick han av en oberoende granskande journalist på SDs helt objektiva tv-kanal Riks igår. Hur ser du på att asylmigranterna som vanligt behöver glida in på en räkmacka till Sverige? Behöver asylsökande alltid glida in på en räkmacka? Stämmer. Här har vi några migranter som mot sin vilja åker räkmacka över Medelhavet. Ni ser vad det är han gör här, va? Vad som händer. Det är alltså att Sverigedemokraterna var i mätningar Sveriges största parti under några ljuvliga dagar förra året. Men not anymore. Överraskningen tycker jag är att Sverigedemokraterna har tappat så himla mycket under det här coronaåret. Att de har blivit av med ungefär drygt 300 000 väljare under coronaåret. Så därför försöker Jimmy desperat göra så att pandemin ska börja handla om hans favoritämne, babbar. Och han försöker göra det genom att piska upp stämningen bland sina väljare och säga att räkmaxglidarna snor deras vaccin. Jimmy, du har ett problem och det problemet är det här. Och de som är mest skeptiska till vaccin är SD-väljare. Bara 6 av 10 SD-väljare svarar entydigt ja på frågan om de kommer att ta ett vaccin mot corona. Mm. Om du tror att du ska locka tillbaka väljare genom att snacka om att invandrare går före i vaccinkön, då har jag dåliga nyheter till dig. Dina väljare står inte i vaccinkön. De är lika intresserade av vaccin som de är att konvertera till islam. Du kan inte engagera dina väljare med vaccin mot coronan, möjligen med vaccin mot koranen.